så säger du att jag bara är 30 år. Om de frågar hur gammal jag är. Då säger du 30. Kan du säga det? 30. Jag vill låtsas ganska bra. Några månader om året har väl jag. Nu när jag ska träffa någon ung kille igen. Då måste jag säga att jag inte har några barn. Ja, men du måste jobba med det, han kommer strax. Han kommer nu.